Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är en lite så kort informationsvideo och vår kamera är sönder. Men vi ska så fort som möjligt få fixa kameran i alla fall. Och så här kommer det komma nya videor så fort vi har fixat kameran. Vi har mycket nya idéer som vi kommer släppa. Nya videor förstås heter det jag menar. Och ja, så heter för vi inte varit så aktiva på 2 veckor. 2,5 veckor kanske kan jag säga. Och ja, inte något annat jag till säga, men jag hoppas ni, eller ni får sitta och vänta och ha, jag vet inte vad jag ska säga, jag menar tappet i tummen. Ja, jag hoppas i alla fall ni får vänta och se om med spänning, så kommer det komma sprillans nya videor. Och jag vet hela vad jag kommer bli bra videor, vi har mycket nya idéer i alla fall. Och vi kan säga så mycket att hej på gång till vi ser något runt och hur vi ska fixa de här kamerorna. Så tack för mig och ha det gött!